Hunter är strax tillbaka. Som gör Toblerone så speciell? Är det den goda chokladen? Är det honungen? Är det mandeln? Eller kanske formen? Låt den fylla din mun med smakupplevelser och njut av en sällsynt ljuvlig choklad. Toblerone, det säger bara klick. Låt oss dansa nu en vals vid rosmarin. Natten är ljud, lev blott och dansa. Lek fullt och lätt, nu svävar en som kär i lätta sommarvind. En sån där snyggaste hel. Stöd mot min arm, du böjer lätt ditt huvud och ditt gula hår. Lyser av ögon och öppar i vår. Tretande fler, du måste beveta med tonen för lätt och fel. Diska rent med nya Gess Ultra. Ultra effektivt mot fett. Denna vecka kan du köpa Gess Ultra till ultralågt pris hos din ICA-handlare. Titta ICA-handlarnas. Många situationer i vardagslivet innebär stress för din hud, men det behöver inte märkas. En nyhet från Nivea Visage, Vital Energizing Care, med en anosfärkomplex som stärker hudens egen energi och skyddar den mot hudstress. Ge din hud ett leende. Vital Energizing Care, en nyhet från Nivea Visage. Vågar jag? Klart att du vågar permanenta dig. Okej då. Åh, vad fint det blev. Permanent. Skandinaviens mest använda hempermanent. Ett lätt sätt att spara hundralappar. Änglamark. Ett helt miljösortiment. Rengöring och hygien. Papper. Och matvaror. Änglamark, ett bra miljöval i Konsum. Hej, det här ska bli en Saab 900. Titta på TV4 den 10 september så har du chansen att vinna den här och två till. Ring och tävla redan nu. Vi ses den 10 september. SOS 90 000. En kamp på liv och död. I spännande och gripande svenska dramatiseringar och vi följer händelserna bakom rubrikerna. Olyckorna. Offren. Och hjältarna. Stora katastrofer. Och små hjältedåd. SOS på liv och död. Fredag kväll 5:30.